Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus. Varje år så arrangeras långfredagsturen för vintertrötta MC-åkare i Värmland. Ett stopp på turen är GMC på Gjuterigatan i Karlstad. Där träffas man och har en trevlig stund tillsammans. Bland annat så gräddades över 500 våfflor till motorcyklisterna. Du har haft en bra tur idag, eller? Ja, kämpefin tur. Ikke något att klaga på. Fint och varmt. Och du åkte ut till Karlstad för att vara med på den här MC-träffen. Ja. När du tittar på lite andra motorcyklar. Ja, jag tittar på lite andra motorcyklar och träffar likasinnade. Så det är väl, jag har varit här en 10-15 gånger förr. Du ser ut att köra en riktig racercykel här. Varför väljer du en sån här? Jag säger det. Jag har aldrig haft något annat än den typen cyklar. Jag liker dem. Liker den typen cyklar. Det gör jag. Okej, och hur ofta kör du? Eller under sommartid, kör du varje dag eller? Nej, inte varje dag. Det tror jag inte min kone liker, men jag kör mycket och jag kör en del på banan. Jag har också en banecykel för skoj. Det är en passion? Ja. Så det, nej, jag kör förhållsvis mycket. Motorcykeln här, den här röda, vad, berätta om den. Ja, det är en gammal dragster från 2000. Den är 1100 kubikare. Du har hållit på med motorcyklar länge? Ja, hela livet har jag gjort. Så jag började, jag hade väl, min första motorcykel var en Römyra. Vi plockade ihop en gång till. En Husqvarna, 118 kubikare. Med, ja, växel och bromsen var på fel sida så att säga på den. Ja. Varför fastnar du för den här motorcykeln nu då? När du har haft många andra? Ja, det var ju mest, jag hade inte haft motorcykel på något litet år här och så tänkte jag satsa på något begagnat istället som är lite slit och släng. Och jag följde den i smaken bara. Jag var borta hos Kenneth på Yamaha Center och han hade några begagnade hemma så att fick jag göra en bra affär där borta. Så. Och du är nöjd med den där? Ja, den går bra. Jag är jättenöjd med det faktiskt. Hur fort går den? För en annan som är oinvigd, den sitter ju väldigt nära asfalten. Ja, den kan ju ta sig upp i 180. Han börjar mattas av lite i 160. Han är inte så stark sen då, men 180 kan han ta sig upp i ganska fort. Cykeln här som vi ser framför oss, vad är det för någon? Det är en, papperna säger att en Harley Davidson 1950 års modell ombyggt fordon, men som du ser så är det en shopper. Hur blir det, hur har man byggt upp den och hur? Den här blev ihopbyggd 99 tror jag utav en kille som heter Lasse Baggen i Iron Horse. Sen så har den passerat två ägare och nu är den hos mig då. Har du haft från motorcyklar innan den här? Jag har haft Harley Davidson och även någon Yamaha utan något slag för många år sedan. Feelingen där när du byter motorcykel, den är, hur tänker du? Ja, det är klart det är roligt att byta motorcykel, men den här kommer att vara kvar så länge jag lever, tror jag. Han var öppen här också, som man såg när det snurrade allting. Ja, det är lite osäkert om det får vara så egentligen, men det går nog bra. Hur åker man långa turer på en sån här? Jag har inte åkt så, jag har kanske sträckkört 50 mil med den och det är inga problem alls. Vi ska ner till Krakow i maj och ner i Tjeckien en sväng. Så ja, vi får hoppas det håller ihop. Det funkar? Ja, det gör det. Hur länge har du hållit på med det här? Ja, sen jag var 19 har jag haft MC-kort. Så mer eller mindre sedan dess. Mer de senare åren sedan barnen växte upp. Vad är det för någon typ av motorcyklar som du gillar? Är det riktiga resor? Ja, jag gillar ju mest resan. Jag har provat lite annat men jag tycker inte det är så roligt. Men det är tur vi tycker olika. Ja, vad kommer det att fastna där då? Ja, de är snygga oftast. De går snabbt. De är sköna att köra. Ja, jag är ju mest fastnad för Ducatin. Det är ju liksom det som jag mest har kört.
du pekar på ett annat motorcyklar ute i ett annat märke, då nämnde du det. Sån där har jag haft också. Ja. Vad många motorcyklar har du haft? Mellan tummen och pekfingret, vet inte, 6 kanske, 7. Så. Är det något speciellt som du haft trevligare med? Eller? Ja, men det är ju den här. Och sen är ju BMW:n som jag hade förut var ju också en jättefin touringhoj, touringsport. Den gick ju superbra. Varför blir det fastare för de här snabba cyklarna? Ja, men alltså just Ducati har ju, de är ju lite speciella. De har ju nästan lite, det kanske låter fånigt, men lite skär. De är lite speciella att köra de där. Så därför fastnar jag på de här. De är underbara. Det är en liten livsstil också det här med motorcykel. Ja, alltså det första man kör på våren är ju, då bubblar det nästan i blodet innan man har kört lite. Så man ställer in sen på hösten när det är ju, så känner man, nej nu blir det lite tråkigt igen. Jag pratar lite historia med dig här och vad som har hänt genom åren. Du började med att berätta att 2005 hände lite grann när det kom lite nya cyklar. Ja, precis. 2005 kom... Om vi backar lite grann. 2004 så var topplistan, 10-topplistan, custom-motorcyklar så att säga, glidar, hojar. Och vi sålde otroligt mycket sånt, gjorde vi ända fram till då, även några år efteråt. Men 2005 hände det någonting, då byggde Kawasaki en motorcykel som heter ER6N. Och den kostade då 59,9 och var en motorcykel som var rolig även för ja, de som har kört mycket hoj innan. Och normalt sett var det 600 kubikare, antingen sporthojar eller så var det lite instegshoj, lite tråkiga. Men den här kom att vara en rolig hoj som funkade för allihopa. Och det året så gick den upp på första plats. Resterande 9 var fortfarande custom-hojar. Sen närmsta åren efteråt så började det liksom blandas ut. Och så senare så var det inga custom-hojar kvar i topp 10-listan. Utan då var det sådana här nakna motorcyklar liksom, som inte har så mycket kåpa och lättkörda. Och lite andra hojar som dök upp. 08, 2008 så hände det någonting stort igen. Då kom den här äventyrsbiten in. När man sitter upprätt och vill kunna åka långt och sitta 8 timmar i sadeln och ha väskor och kunna ge sig ut i Europa och ge sig ut på grusvägar och ge sig ut ja, med 2 personer och med ett kompisgäng och se världen. Då blir det ju väldigt... jättestor försäljning av det och då såg man 10-topplistan, den snurrade runt lite grann. Så det var både de här lättillgängliga motorcyklarna och de här äventyrs touring-motorcyklarna som dominerade då. Och så har det sett ut ända fram till än idag. Tills i ja, förra året hände det någonting och vi ser nu en ny generation av motorcyklar och det är moderna, nybyggda, fullt utrustade med modern teknik scramblers och retromotorcyklar som har nu blivit roliga att köra och kul att åka på om man sitter bekvämt på dem. Så här är, vi ser en liten växling här. Fortfarande kommer de andra hojarna säljas lika, men det börjar bli lite utspridning. Det är inte bara en sorts motorcyklar till en sorts kunder som det var under många år, utan nu köper alla, det är 16-åringar, det är tjejer och det är killar och det är liksom ingen ordning längre. Förr var det väldigt så här. Och då sitter du ja, på ett visst sätt. Ja, man sitter liksom rätt upp och ner och man kan bromsa och lätt att hantera och det funkar för alla som vill börja köra motorcykel och för oss som har kört också. Och körskolorna älskar den här modellen då, för det är så lättillgängligt. Man bara går på och åker iväg. Och den här gjorde mycket för branschen? Ja, absolut. Absolut för hela branschen. Och då har vi ett annat sätt att sitta lite grann, lite bättre översikt. Och... Ja, här kommer man upp lite grann så man kan se över bilar och trafiken så man får en annan grepp över körningen. Man får inte lika branta knävinklar. Man ryggen kommer upp så man kan använda liksom hela kroppen när man kör så man orkar längre och fjädring och sånt är ju elektronisk på de här till exempel och det är modern displays så man kan gå in i menyerna och se allting och det finns även sån
quick shift som det heter, där det är snabbkoppling. Man behöver inte använda kopplingen och antispinn och olika effektlägen och ja, den här biten. Men det är alltså en, det här är en vardagscykel, men det är en cykel som går bra och kan ner i Europa och ja, tour om man vill. Precis, det är det handlar om. Många använder den här till att ge sig ut och vara borta flera veckor. Eftersom man kan sitta så länge utan att bli trött på den och sen vakna nästa dag och fortsätta. Så man ser ju sådana här motorcyklar överallt i Europa på med en annan lands nummerplåt. De åker ju. Men grejen är här att man kommer upp mer, det blir mer nästan närmar sig bil nästan hur man får spacet om man säger så. Nej, som jag som är lång till exempel, jag har ju kört såna här sedan 08 såna här modeller för de, man får plats på dem bättre. Och det är ju, de är inte tråkiga, det är inga, det är ju, här är jag ju mycket, jag har 160 hästar men den är ändå så lättkört som en smide som en liten motorcykel men man sitter som på en stor. Och det blir ju då bekvämt så att det är inte, det är så långt ifrån en bil det går att komma där. Det är en rolig motorcykel. Det här är nutid. Ja, nutid och dåtid på en gång kan man säga. Förra året märkte vi att vår mest sålda Triumph-motorcykel var en Scrambler som det heter. Det är alltså lite Steve McQueen, det går tillbaks lite i tiden igen. Många tycker att det är coolt, även yngre. Så vi sålde många som tog körkort och köpte en sån här 900 kubikare. Och för de okej pris och man kunde inte känna sig, man kunde komma ner med fötterna igen och det var inte så högt och lätt tillgängligt igen, men det var coola, de såg coola ut. Men det här, det åka i stan, du kan åka längre sträckor eller hur, ja, hur är det? Du kan göra det mesta på en sån. Framförallt använde jag den själv mycket förra året, just att man har den som lite storskoter. Man bara kunde åka gå upp och man behövde inte klä på sig så gigantiskt mycket kläder utan man kunde ha en skinnjacka och glida iväg och åka och göra något ärende. Och man kunde åka på de här små grusvägarna sakta utan att man störde folk för de låter inte så mycket. Och det var ganska gott att åka sakta med dem också. Så jag tog med Aston ibland och så var ute och smög omkring och fiska och sånt där. Så då byggde Triumph helt plötsligt eftersom de såg försäljningen en 1200 kubikare. Och den här har de då gjort som med de andra motorcyklarna. De har slängt på TFT-skärmar med full med elektronik. Det är olika effektlägen. Det är ABS-funktioner och insprutning såklart. Och riktigt, riktigt fina bromsar. Och sen finns den här i en lite värre variant som är Christer som är här. Han är ute och åker på nu. Den är lite grövre framgaffel och Öhlins bak. För att klara riktigt sån grusåkning. Hård sån körning. Så det är en mycket märklig motorcykel. Så du kan åka långt, köra grus och göra vardagsärenden och så varje gång man stannar med den så är alltid någon som kommer fram och tittar på den och tycker den är snygg. För en ovan kille som mig här då, som kanske inte har så mycket koll på motorcykel, så du säger Steve McQueen, så ser han ju lite äldre ut men det finns allt det nya på den. Ja, precis så är det. Och extremt lättkört. Du kan åka under 2000 var på högsta växeln och så bara fortfarande bara smyga iväg igen. Så den fungerar för alla. Generellt då, motorcykel nu och senaste åren, går det uppåt, går det neråt? Hur? Det går stadigt uppåt hela tiden och de första 3 månaderna vi hade här nu, de har aldrig sett ut så på 15 år. Det är rekord. Vi har ju också haft bra väder får man ju säga, men det är inte hela, det säljs som aldrig förr. Inne med motorcyklar? Det är inne med motorcykel, absolut. Det kommer mycket folk hela tiden med nytagna kort. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.